Sent i december och luften är klar. Bilarna glittrar av ras. Snön som beskyddade hand överallt. Men vem sveper täcket om oss? Husen är höga och världen är stor. Vad värmer stjärnorna då? Men när någon där upp ser ner på vår jord, syns våra ljus ändå. Jag säger välkommen hem. Det var inte riktigt bra. Jag kollar igen. Tis. Husen är höga och världen är stor. Var väg värmer stjärnorna då? Men när någon där uppe ser ner på vår jord, syns våra ljus ändå. Jag säger välkommen hem, bara kom som du är. Välkommen främling och vän. När alla lamporna tänds finns det rum för dig här. Välkommen hem igen. Vem möter blicken och vem tar sig tid? Vem orkar drömma om mer?